Yes! Man, nu är det dags, mina vänner! Åter till Tegera Arena och det kommer bli drag! För jag ska dit! Jajamän, och det är fler som ska dit. Jag ska ringa nu. Han är, det här är en legend alltså. Det finns läxingar, ta med fan, överallt. Va? Den här hittar jag i Ljusdal. Han är uppväxt i Ljusdal men bor i Sundsvall. Vad fan ska han inte hålla på Timrå? Nej! Han håller på Leksand såklart. Och nu vet inte han om det. Han ska försöra mig ikväll så. Just det. Tjenare. Ja. Är du framme? Ja, bra. Men du, då gör vi så här nu. Ja, morsan hon... Ja, hon vet inte riktigt att jag ska på Tegera ikväll. För hon vet, när jag jämt när jag åker dit, det blir ett jävla liv alltså. Ja, så hon tror att jag ska vara hemma och kolla på tvn ikväll. Men det är nej. Ja, du, parkera uppe vid vägen, precis. Och sen, ja visst, och så går du fram. Det är det röda huset där. Ja, det är öppet. Och så går du in. Nej, du behöver inte ta dig skonarna. Ja, det är morsan som snarkar. Väckna för fan inte. Nej, vänster. Och så går du upp för trappen där. Jajamän. Precis, ja. Och så går du in. Nej, rakt fram. Ser du en garderob? Ja, du hör mig nu då. Gå in där. Kom in. Nu kommer han. Yes! Ja. Tjenare Tony! Tjenare! Ja, fan, kom in nu då, skynda dig! Fan. Ja. Yes! Ja. Ung, jävlar! Vi ska på match då nu! Ja, kul! Ja, fan, det här blir roligt, men... Fjärde matchen nu? Ja, det är game 4 nu, vet du. Nu är det viktigt att de vinner alltså. Ja, det, då har vi ett jätteläge och det kommer välta! Jo, nu tänkte jag att du kunde få köra ikväll lite grann. Köra? Ja, det är bättre. Du är van, du. Ursäkta. Ser ni vem det är? Tony Ljungström från Blackjack. Jajamän, inget stoppar oss nu i natta, jävlar. Han tar det, eller? Ja, det gick det bra, eller? Precis, men vad fan, du lär ju ha en Leksandsröja, vad fan. Ja, det måste jag, men vad har jag en sån? Nej, men jag har en till här. Du får ta Jensas då, jag har en egen jag här. Ja, men... Senare. Ta den, satt på dig, vän nu. Ska jag ta på mig? Ja, på. Ja, men gör det nu så det är klart. Morsan, vakna morsan, då blir ingen match, Tony. Var det hon som låg där nere? Ja, hon söver nu. Det är ett jävla liv om hon... Hon blir bakvänd framåt. Nej, men vänd. Vad gör du? Ja, jag vet inte. Men Tony Ljungström, det här trodde jag aldrig. Nej. Va? Det trodde inte jag. Dansbandslegenden ska titigera, vet du. Vad fan? Ja, men du har... Här. Ja, titta. Leksands tröja. Men hur fan... Har du alltid hållit på Leksand så? Ja, men jag håller ju på Leksand. Jag har gjort hela mitt liv. Ja, men du bor i Sundsvall. Ja, men jag håller på Leksand. Jag är från Ljusdal. Ja, du ser. Hållit på Leksand hela mitt liv såklart. Leksingar överallt. Ja, men det är bra märket. Här står vi i garderoben, Tony. Ja. Va? 40 år på dansbandsvägarna. Mm-hmm. Du har varit med i Sommarkrysset. Ja. I love Corina. Tell the world. Jajamän, bingolotto med Ingvar Oldsberg. Ja, han också. Ja, precis. Och sen har det varit med den filmen. Du har regisserats av Colin Nutley i Blackjack där. Ja, nu var det länge sedan. Skådespelat mot Helena Bergström och Johannes Brost. Ja, hon var fin, hon Helena Bergström. Ja, visst. Ja, hon är jättefin hon så. Men alltså, och så hamnar du med mig här i garderoben. Mm. Va? Ja. Är inte livet lite fantastiskt ändå? Ja, men det är häftigt det, tycker jag. Jo, men nu behöver vi inte förstora upp det så förbannat. Ta det lite långt nu. Ja, ja. Nu tänkte jag ta en liten här bara. Ja, just ja. Då. Men tyvärr kan inte du riktigt ta någon ton. Jag ska köra, ja. Kör det, för det är du van. Du har ju suttit och kuskat dansbassbussen i 40 år. Så. Då borde du hitta det. Där. Ja, det är fan. Är det du, Tony Ljungström? Jag säger som du, ja. Inget stoppar oss nu! Kom igen nu, Leksand! Mot Tegera! Hej! Försöka öppna här nu. Jag var väl bra jag var lite grann. Ja, du var lite bra du var, tycker jag. Det är väl inte bara du heller, Tony. Nej,
Men det funkar. Vänta, ska du men se. Du, det du sa med Helena Bergström, var, ja. Vadå? Träffade henne eller? Ja, träffade henne. På morgon. Hur mycket då? Tid, ja. Just det, nu. Ja då, vi åker till Tegera. Ja, ja. Vi hörs på Tegera allihopa. Men du, Helena Bergström.